Eh, välkommen igen. Eh, division med decimaltal. Mm, det är samma sak med multiplikation med decimaltal. Det finns eh, sådana mönster som ni kan titta. Vi ska titta på den, vad har din bok eh, använt. Till exempel, du har ett rep som är 12 meter lång, är det, långt. Du ska dela repet i lika långa bitar. De har lagt här nu. Då. Du ska dela den i sex lika långa så får du Två bitar då. Delar man i ett så får du tolv. Delar man i 0,5 meter så får du 24 bitar. Delar man i 0,1 eller 100 centimeter så får man 120 bitar. E, märkte du något där? Den säger så här. Ju mindre täljaren är. Det här är ett... a, ah, förlåt! Ju mindre nämnaren är. Det här är nämnaren. Om det är lika lång, likadana där, så är det likadana. När den här blir mindre, så från 6 till 1 till 0,5 till 0,1 kvoten blir större. betyder att bitarna blir mindre men många. Så här. Eh, två bitar, men de är långa. Här är 12 bitar. En meter. Här är 24 bitar, ja det är bara 0,5 meter. Här är 120 bitar, ja det är bara 100 meter varje bit. Så det beror på hur, hur, hur stora bitar du vill ha. Då, då får du olika, eh, olika stycken när du dividerar. Det finns ett knep som, som eh, vi brukar säga till våra elever, jag i alla fall, så till mina elever. Att det är svårt att räkna den här utan miniräknare. Men, men om de skattar bara den här nu då. Eh, det ska vara mer än 12 i alla fall. Den här är mindre än 12. Exakt 12. Mer än 12. Ja, mycket, mycket mer än 12 om man säger så. Hur man, vet det, hur man vet det? Jag skulle visa här. Här kanske. 12 dividerat med 5. Nej, 0,5 förlåt. Eh, I tio systemet den här en 5 tiondelar betyder den här. Så om man har tiondelar, då förlänger man den här till 10 så att jag får en heltal istället där nere. Så får jag fem, alltså 5, alltså 0,5 gånger 10 är 5. Då ska, ska man byta, eh, flytta kommatecken som ni har gjort förut och den här blir 120. Då blir det lättare att, att räkna. Då blir det 24 bitar. då. Eh, utan att använda miniräknare. Den här är 12. Dividerar med 0,1. Så har jag exakt samma. Multiplicera med 10 där. Multiplicera med 10 där. Så har jag 120. Dvd med 1 istället. Så får jag 120. Så är det så här. Så det här, det här tanken är jättebra. Jag har, jag har påpekat till mina elever många gånger att den här är jättebra att använda.